Tycker du som jag att informationen om olika husbilar och husvagnar är lite riktad emot teknik och sånt som jag inte är speciellt intresserad av som kvinna kanske? Jag har listat 5 saker som jag tar reda på varenda gång jag går in i en husvagn eller husbil. Och det tänkte vi presentera för dig. Idag ska vi titta på en kabel, en Royal 30, en med frontkök. I den här husvagnen så finns det gott om skåp. En del mindre, en del större. Men det, överlag så är det väldigt bra med utrymmen. En del mindre skåp, men också ett större utrymme som jag ska visa er här. Det finns också gott om utrymme att laga mat. Under kylskåpet så finns det 2 stycken praktiska lådor. Här har vi en. Och denna är ju väldigt praktiskt att ha inne i husvagnen tycker jag. Många husbilar har detta utrymme i dörren, vilket är förkastligt. Det finns dock bara en besticklåda om man nu vill få plats med lite muggar och tallrikar och sånt. Så har man det i denna låda. Lite extra utrymme har vi där. Sen kommer det som jag tycker är bäst med den här husvagnen. Det är detta skåp. För här får vi gott om plats med allt möjligt faktiskt. Den nyare modellen så finns det även en vinflaskshållare som är rätt praktisk. Men i denna från 2018 så fanns inte det. Många husvagnar och husbilar har en belysning som jag tycker är faktiskt ganska tragiskt när man går in i. För att dels så syns ljuspunkterna på många utav LED-listerna som man har lagt in. Man har inte lagt dem i någon list. Utan om de är själva LED-punkterna är synliga, vilket inte är så snyggt. Men den här vagnen har i alla fall en ganska varm belysning. Vilket gör att det känns behagligt här inne. Det känns varmt och behagligt. Det är mysigt att sitta här inne. Det ger ett väldigt fint och mysigt intryck. Någonting som man saknar väldigt ofta tycker jag, speciellt i husvagnar, det är att det finns ett USB-kontakt i sängen. Så man kan ladda sin mobil, kanske titta i sin mobil samtidigt som man ligger där och läser eller vad man nu gör. Tyvärr så är det, saknas det även i den här. Lite oklart hur det är den nyare Kabes Royal 630 frontkök, men i denna så saknas kontakter vid sänggav. Den sista punkten är, finns det någon klänningsgarderob? Och det kanske ni kan tycka att det är lite fånigt, men det är faktiskt så att jag själv söker efter det. För att jag vill gärna ha klänningar som i alla fall går till knäna som ska kunna hänga och inte behöva vika. Alltså med andra ord, finns det någon hänggarderob är väl egentligen en bättre fråga. De här skåpen som vi har här ovanför sängen är väldigt praktiska förvisso. Men de har ju hyllplan i sig. Sen är det gott om skåp överhuvudtaget i den här husvagnen ovanför säng och för övrigt. Men här däremot så finns det en garderob i badrummet som är lite högre. Den gillar vi. Något som saknas i den här husvagnen är en ordentlig spegel. Det finns ju spegel på toaletten förstås. Men det finns ingen spegel någonstans där jag kan se min helkroppsfigur. Och det saknar jag i den här husvagnen. Det behöver inte vara någon bred variant utan det kan räcka med 10 cm bred spegel, men ändå är så att det är en lång spegel som når hela kroppen, som man ser hela kroppen så att säga. Det här är en väldigt fin vagn och nu är det ju så att jag äger den här vagnen så det är klart att jag tycker det, men jag kan ändå säga att jag gillar det frontköket. Det blir gott om utrymme, man känner att man får plats. En del tycker att det känns som att det är för lite soffa, men det är både en soffa, en fåtölj och fotpall. Och det går lätt att bädda ner även här, så det är inget konstigt. Plus att det är det goda utrymmet i köket, där kan man stå också. Och även om man är väldigt lång så kan man faktiskt stå här och viska. Det var jag lite rädd för innan vi fick hem
husvagn att det skulle vara för lågt just här så att min man som är nästan 2 meter inte ska kunna diska med. Okej, men det var väl allt för den här gången. En Cabe Royal frontkök från 2018. Vi ses snart igen.